Vem ser du mest upp till i laget? Mattias Samuelsson. Johan Samuelsson skulle jag säga. Han är fin. Han tar hand om alla och är en ledare. Oh, nu när jag skulle säga nu när Mattias Samuelsson är med så ska jag nog säga han. Oj. Jag ser faktiskt inte upp till någon med tanke på att jag är längst, att jag ser ner på alla. Får vi säga Mattias Samuelsson då? Jag är tur att han är på det här läget. Men nej, det är Matte. Vem är sämsta förloraren? Alexander Rudd. Rudd eller Galante Karlsson skulle jag säga. Ja, Rudd eller Galante är sämsta förloraren. Det är Galante. Galante är nog högst upp där, tror jag. Vem har den märkligaste ritualen innan match? Det är nog Alexander Rudd också. Vad är det han gör för något? Jag vet, det känns som att han har mycket saker för sig. Men ja, eller för sig, det är svårt. Jag tror att jag själv har lite ritualer och sånt där, så jag är inne i mitt egna, så jag ser inte så mycket vad de andra gör. Vad är det du gör då? Det kan jag inte avslöja, då försvinner ju det magiska i det. Ja, den är också svår. Jag tror inte är så mycket ritualer i laget. Karla har väl en del grej för sig som man vet från klubblaget, men sen så har jag dålig koll på de andra ritualer. Vad är det han gör? Nej, men han ska komma ut sist och han ska göra det ena och det andra. Han ska springa på ett visst sätt, alltid i leden och grejer och sånt där. Själv så bryr jag mig inte så mycket, så att det spelar ingen roll för mig, men det är kul att se. Det vet jag inte än, men jag skulle tänka mig att Rudd sitter på något riktigt sjukt. Vem tränar hårdast i laget? Kasper Backby är jävligt vältränad faktiskt. Svår fråga. Jag skulle säga att Tobbe tränar hårt. Man vet ju bara hur någon som är i sitt klubblag. Sen får man väl kanske intryck från andra. Jag kanske skulle säga Tobbe Gustafsson. Vad säger du om musiksmaken i laget? Vem får aldrig vara DJ? Det är nog, jag skulle nog säga mig själv där. Väldigt blandad musiksmak och ja, det kan bli lite vad som helst. Och det uppskattar inte alla. Så. Ja, jag skulle vilja säga någon av Umeå-grabbarna. Viktor Nyset skulle jag inte tro. Han har nog lite dansbandsmusik där skulle jag tro. Ja, det är Rasmus Jenström. Varför då? Jag hade lyssnat på så konstig svensk Västeråsmusik. Ja, de som är just nu. Och det är väl Rudd kanske. Nils Bert är ganska dålig också. För att välja någon annan så kanske jag hade valt Matte. Att han får hålla i musiken. Hur skiljer sig de personer som du har nämnt, hur skiljer sig musiksmaken mellan dem? Ja, Matte är väl lite äldre och lite bättre musik. Nils Bert och Rudd ska jag säga, men Nils Bert är den som håller i det. Det är mer det här unga gardet och den musiken. Så jag håller mig hellre till det äldre.